Imorgon är det hummerpremiär och klockan 7 i morgon bitti går startskottet och då ger sig tusentals hummerfiskare ut för att pröva lyckan och fiska hummer. Vi på Sjöräddningssällskapet jobbar jättemycket med förebyggande sjösäkerhet och därför är vi ute idag, dagen innan premiären, och sätter fast vattentäta mobilfodral på hummertinor längs västkusten med lite sjösäkerhetstips som en liten present och uppmaning till våra hummerfiskare att vara rädda om sig. Säkra fångsten, men först dig själv. Se till att du kan larma. Lägg din mobil i fodralet, då funkar telefonen även om du skulle hamna i vattnet. Flytvästen räddar liv, så är det bara. Kolla vädret, det kan överraska och slå om snabbt på hösten. Tänk på din familj. Berätta om dina färdplaner och när du tänker komma tillbaka. Ring 112. Tveka aldrig på att slå larm om du hamnar i ett otryggt läge. Och om olyckan ändå är framme så kan det vara skönt att veta att vi är redo att rycka ut inom 15 minuter, precis som vanligt. Och det gör vi tack vare att vi har så många medlemmar och givare i Sjöräddningssällskapet. Hur länge har du fiskat hummer? Ja, det är nog ett tiotal år tror jag, sen jag flyttade hit ut. Just det. Hur mycket man har frågat hummerfiskare, hur mycket hummer man får, va? Nej, det är alltid roligt, vet du. Ja. Det är alltid roligt. Okej. Vad är det bästa med att fiska hummer, tycker du? Det är roligt, det är spännande. Det är väldigt roligt. Sen är det kul att ha ett kalas varje år också. Ett hummerkalas. På vilket sätt tänker du på sjösäkerhet när du är ute och fiskar? Ja, dels är det väldigt bra att ladda mobiltelefon med sig. Kanske då ett tätt fodral. Sen en viktig grej är ju att inte ha draggen i ankarspelet. För det tar för lång tid att den kommer ner till botten då. Ett tips som är värdefullt är våra två i båten. Det, så är det. Man inte går ut ensam. Vem har du själv med dig imorgon bitti? Ja, imorgon blir det parken. Fredrik. Du sticker ut imorgon bitti klockan 7 antar jag för att vara redo när man lägger tinorna. Ja, 7 går vi nog ungefär. Så vi ligger på plats vid 7. Ni har era favoritställen? Ja, det har vi. Jag säger lite vår. Jag har lärdomar med mig. Det är Harry här, åldermannen. Det är han som har lärt mig vad jag ska lägga någonstans och hur det ska gå till. Så jag försöker lyssna på Harry och göra som han säger till mig. Ja, det gäller att hitta de där skreverna i berget och kunna dra upp kupan på rätt plats. Jag trodde det var ganska lätt när jag började, men det är ganska knepigt faktiskt. Hur mycket tänker du på säkerheten när du är ute och fiskar? Ja, det tänker jag mycket på faktiskt. Jag bor ju granne med Lars också som är sjöräddare, så att han har lärt mig mycket. Köpt en riktigt bra flytväst i år och även en VHF-radio faktiskt har kostat på mig. Men jag seglar mycket tidigare så att jag är ganska van vid sjön och har stor respekt för havet. Vad är mer bra i säkerhetsutrustningsväg när man ska ut och fiska? Flytvästen naturligtvis. Det är allra viktigaste. Och prata med dem där hemma om vart man tänker ta vägen och när man tänker sig att gå tillbaka. Det är en väldigt bra sak. Väderprognosen naturligtvis och tänka lite grann på så att det finns ljus medan man är ute så man inte fastnar i mörkret om man inte har kanske kunskapen eller har rätt utrustning för att ta sig hem i mörker. Vad är det vanligaste som händer när man är ute och fiskar? Det är att de får en tamp i propellen eller någon form av motorproblem. Och tamp i propellen, det är ju det otäckaste som kan hända. Och det går ofta ganska fort och det blir ju så att har man då hummerkupan eller tinan i vattnet och tampen fastnar i propellen så blir den som ett ankare och båten vänder akten mot sjön om det blåser och är mycket sjö. Och då är det risk för att båten blir vattenfylld och det brukar gå ganska snabbt.